Hej där och välkommen till den här föreläsningen som heter Vad formar oss och på vilka sätt är vi olika? Mitt namn är Marcus Henriksson och jag utbildar SO-lärare. I den här föreläsningen så kommer vi att titta på framförallt det här med gener, socioekonomiska faktorer, men också på vilka sätt vi människor är olika när det gäller personlighetstyper med mera. Och jag kommer som vanligt avsluta den här föreläsningen med lite diskussionsfrågor och mina källor. Forskare och psykologer har länge brottats med den här frågan. Och man brukar dela in det i två stycken läger. Dels de som anser att våra gener och vår biologi påverkar oss mest. Och det här tillhör då behaviorismen. Sen har vi humanismen och de fokuserar istället på det här med omgivning. Vilken typ av uppfostran vi fick, socioekonomiska faktorer med mera. Behaviorister fokuserar som sagt på generna. Och ja, generna har en väldigt stor påverkan varför vi är den vi är och varför vi tycker och tänker som vi gör. Gener avgör ju allt ifrån vilken ögon- och hudfärg vi får till hur långa vi blir. En som intresserade sig väldigt mycket för det här med genetik och gener, det var Charles Darwin som helt enkelt hade den här evolutionsteorin och det man också kallar för survival of the fittest. Vilket var det att de arterna som hade gener som var mest lämpade för att överleva var också de som i störst sannolikhet överlevde. Vilket helt enkelt resulterade till att arterna utvecklades och blev starkare och helt enkelt bättre rent genetiskt allt eftersom. Och forskningen när det gäller genetik går framåt hela tiden. Idag så pratar man om CRISPR-teknik och så vidare, att man ska helt enkelt kunna välja vilka gener våra barn får. Och de som är för brukar säga då saker som att ja, men det är väl jättebra därför att då kan vi plocka bort medfödda och ärftliga sjukdomar. Vi kan också välja de gener som ger barnet störst chans att lyckas i livet. Medan de som är emot brukar säga saker som att vi leker Gud. Vem är egentligen vi att avgöra vad som ger barnet bäst chans att lyckas i livet? Och det som är bra och rätt nu kanske inte är bra och rätt i framtiden. Vad säger då forskningen när det gäller gener? Gener avgör som sagt varför vi ser ut som vi gör. Det avgör också saker som om vi kommer bli mer eller mindre våldsamma. Man brukar titta på om vi har exempelvis kort eller lång MAO-gen. Gener avgör också om vi blir mer eller mindre kärleksfulla. Det avgör hur lätt vi kan gråta, hur lätt vi kan känna ilska. Det sätter också gränser när det gäller saker som exempelvis IQ. Gener avgör också sannolikheten att vi blir psykopater, narcissister, sociopater med mera, även när det gäller saker som autism. Och det avgör också sannolikheten att vi blir beroende av olika saker. Om man däremot är humanist så brukar man fokusera på det här med omgivning istället. Framförallt det man kallar för socioekonomiska faktorer. Vilket är om vi är rik eller fattig, om våra föräldrar är högutbildade eller lågutbildade, om de har jobb eller inte, med mera. Och ja, sådana saker påverkar också väldigt mycket varför vi är den vi är. John Locke, som var upplysningsfilosof, han ska ha sagt den här frasen. Ge mig tre barn och jag kan få dem alla att bli antingen doktorer eller tjuvar. Allting handlar om vilka förutsättningar jag ger de här individerna. Och ja, det är många saker runt omkring oss som påverkar oss. Forskning visar att vår familj har väldigt stor betydelse för varför vi är den vi är. Enligt Freud så har vi alla ett dolt begär slash behov av att ligga med någon som liknar vår mamma och döda vår pappa. Han kallar det här för Oidipuskomplexet. Sen så har det här fått en hel del kritik av andra psykologer. Enligt psykologen Donald Winnicott så är det extremt viktigt att man lär sitt barn att ta eget ansvar tidigt och att man ger barnet ökad frihet allt eftersom. Att det gäller att inte vara helt enkelt för överbeskyddande men kanske inte heller ge allt för stor frihet för snabbt.
För hans forskning visar att de föräldrar som var överbeskyddande, ofta mamman, kan i sin tur skapa barn som tror att världen kretsar kring dem därför att det är så de upplever verkligheten. Och det tenderar då att leda till att barnet i större utsträckning blir exempelvis narcissist eller psykopat. Forskare tror också att det här brukar gå lite i vågor. Alltså att man först har överbeskyddande föräldrar med väldigt hårda lagar och regler. När de här sen då, när deras barn får egna barn så brukar de istället släppa på alla hårda lagar och regler och istället ge sina barn väldigt mycket frihet. Därför att de vill inte att deras barn ska ha samma barndom som de själva hade. Men att när de sen skaffar barn så leder det till återigen att man blir överbeskyddande med återigen väldigt hårda lagar och regler. Och sen går det här liksom som i vågor. Om igen, överbeskyddande för mycket frihet, överbeskyddande för mycket frihet och så vidare. Det är därför som man brukar prata om curling-generation och så vidare. Och ja, det kan finnas en hel del bakom det. Men man kan såklart också kritisera det. En annan sak som har väldigt stor påverkan för den vi är, förutom vår familj, det är vår släkt. Och forskning visar att ju starkare band vi har till olika släktmedlemmar och ju mer positivt vi ser på dem, desto större påverkan har de på oss. I former av normer, värderingar, tankesätt, synsätt med mera. Samma sak gäller vänner. Ju bättre relation vi har med olika vänner, desto mer påverkan har de på oss. Man brukar säga att du blir som man umgås, och ja, det finns en hel del sanning i det. Samma sak är det med förebilder. Om vi ser upp till någon, exempelvis en lärare eller tränare, så kan den personen ha väldigt stor påverkan på våra liv. Och samma sak när det gäller artister, de serier och filmer vi tittar på med mera. Ju mer vi uppskattar någon och ju mer vi upplever ett starkt band till någon, desto större påverkan kommer de generellt ha på våra liv. En till sak som kan vara bra att ta upp, det är The Experiment som utfördes av Philip Zimbardo som jobbade på Stanford universitet. Och han gjorde det här experimentet 1971. Det han gjorde då var att han delade in ett gäng okända människor i väktare eller fångar för att se hur de skulle hantera den här nya situationen. Man hade liksom byggt upp ett låtsasfängelse. Resultatet var följande. Väktarna använde allt mer våld för att kontrollera fångarna, även fast det här var liksom bara på låtsas. De var ju inte väktare eller fångar egentligen. Och man fick avbryta det här experimentet. Det här experimentet ska visa på hur pass lätt ändå man kan få människor att anpassa sig i helt nya situationer oavsett hur deras liv såg ut innan. Och det talar då som sagt för det här humanistiska synsättet. Att det är samhället och så vidare och den situation vi befinner oss just nu som påverkar hur vi agerar. Ett till sånt experiment det är då en lärare valde att helt enkelt testa att göra om sin klass så att de blev mer eller mindre typ fascistiska. Genom att få dem att känna gemenskap och tillhörighet genom att ge dem samma typ av kläder, att man gjorde gemensamma gester, övningar med mera. Och det här blev sedan en film som heter Die Welle eller Vågen. Och sen finns det som sagt en hel del psykologer också som tror att båda de här sakerna har ganska stor påverkan tillsammans. En av dem är Francis Galton som ni ser på bilden. Men oavsett om vi tror att det är generna eller samhället som formar oss eller en blandning utav det, så kan vi ju konstatera att vi människor är väldigt, väldigt olika. Man brukar generellt dela in människor i introverta eller extroverta. Introverta människor, de får mest energi av att vara själv. Man ägnar sig väldigt mycket åt det man själv finner meningsfullt, olika typer av intressen, med mera. Och det är oftast aktiviteter som inte kräver några andra människor runt omkring. Det kan vara saker som att titta på film, spela kanske en viss typ av dataspel, läsa böcker med mera. Extroverta, de är precis tvärtom. De får mest energi av att omge sig med andra människor. Och ju mer människor runt omkring desto bättre. Och därför så kan introverta och extroverta ha väldigt svårt att förstå varandra. Därför att de resonerar och värderar på ett helt annorlunda sätt.
Och man brukar dessutom dela in människor i olika så kallade personlighetstyper. Därför att vi är så pass olika som individer. Och genom att göra den här typen av personlighetstest så kan man få en hel del, alltså ökad självinsikt. Jaha, nej men det är därför kanske som jag tycker och tänker så här. Jaha, det här är mina starka sidor och kanske mina svaga sidor. Sen behöver inte alltid de här testerna stämma till 100%. Men de kan vara en bra liksom så här vägledning och jätteroligt att göra om man inte har gjort det. När det gäller människor så ska man vara medveten om att det finns som sagt en rad olika saker som skiljer oss åt. Inte bara värderingar, vilken typ av intressen vi har, utan också hur vi faktiskt funkar rent biologiskt. En sak som jag personligen tycker är viktigt att ta upp, det är det här med autism, som är en funktionsvariation som ofta innebär svårigheter med socialt samspel och en benägenhet att göra saker på ett upprepat sätt. I Sverige så räknar man med att ungefär 1-2% av befolkningen har en AST-diagnos. Alltså det kan vara autismer också, saker som Asperger exempelvis. Och att det är många gånger vanligare med AST-diagnoser hos pojkar än flickor. Man tror att det här har att göra med gener. Vad är det då som kännetecknar autism? Sämre förmåga att skapa, upprätthålla och förstå relationer till andra. Ett repetitivt beteende, att man vill göra det man generellt sett är liksom trygg och säker med. Starkt rutinbundenhet och motstånd mot förändringar. Fixering vid begränsade intressen som är ovanliga i intensitet och fokus. Man kan ha så kallade specialintressen. Ovanliga reaktioner eller intressen förknippade med lukt, känsel samt syn och hörsel. Det vill säga att man kan vara ljudkänslig, luktkänslig med mera. Och forskarna, som sagt, diskuterar fortfarande om det här beror mest på gener eller miljön. Men i dagsläget så tenderar forskare att lägga större vikt vid just gener och olika typer av biologiska förklaringar. Här har ni några kända autistiska personer genom historien. Mozart, Isaac Newton, Thomas Jefferson, Charles Darwin, Thomas Edison, Nikolaj Tesla, Franz Kafka, Mark Twain, H.C. Andersen, Lewis Carroll, Henry Ford, Albert Einstein, Alan Turing, George Orwell, Stanley Kubrick, Andy Warhol, Tim Burton, Carl Sagan, Steve Jobs, Bill Gates, Elon Musk. Sen finns det också det man kallar för påhittade personer som man kan se i olika typer av filmer, serier eller läsa i böcker. En person med väldigt starka autistiska drag är Sherlock Holmes, men också Sheldon i Big Bang Theory. Sen så har vi ADHD. Ibland så kan man ha både autism och ADHD. Det är faktiskt ganska vanligt. Men man kan också bara ha ADHD. Och det är då Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Och det är den diagnosen som faktiskt ökar mest. Idag räknar man med att ungefär 12% av barnen och ungdomarna i länder som USA har diagnosen. I Sverige så är siffran ungefär 6%. Men man ska vara medveten om att det är en enorm gråzon. Det är för att det är jättesvårt att avgöra om en person har ADHD eller om den bara kanske har ätit väldigt dåligt, sovit dåligt, tränat väldigt sällan och så vidare. Vilket leder till att man av den anledningen kanske får svårare att koncentrera sig. Och dessutom så är det så att vi utsätter vår hjärna för allt mer information och underhållning som leder till att vi helt enkelt får svårare att koncentrera oss. Jag menar, ta bara TikTok som ett exempel. Forskning visar att när vi sitter väldigt mycket på TikTok så blir det helt enkelt svårare för oss att koncentrera oss långa stunder i exempelvis undervisningssituationer. Men det här gäller såklart överlag. Samma sak gäller saker som Tinder, Instagram och så vidare. Korta klipp, det ska gå fort. Och det här gör det så att unga människor får svårare att träna upp det här med att behålla liksom fokus.
Och spelen som vi spelar idag, ja, de är inte särskilt mycket bättre. Ta bara Candy Crush som ett exempel. Snabba kickar, ljud som förstärker, liksom det händer saker hela tiden. Det blir liksom inte lugnt. Vad är det då som kännetecknar ADHD? Svårigheter med uppmärksamhet, svårt med impulskontroll och överaktivitet. Så jag hoppas nu under den här föreläsningens gång att du har lärt dig lite mer. Men är det så att du vill fortsätta sitta ner och diskutera så skulle jag rekommendera de här frågorna. Tycker du att vi ska kunna välja gener åt våra barn? Varför och varför inte? Vad tror du påverkar oss mest? Våra gener eller vår omgivning eller en kombination? Är du introvert eller extrovert och förstår du skillnaden? Vilken personlighetstyp är du? Har du gjort ett sånt här personlighetstest? Personligen så rekommenderar jag 16 personalities. De källor jag har för att göra den här föreläsningen och videon är framförallt psykologi av Martin Levander, filosofins historia av A.C. Grayling, Levetiden av Katri Kronlund, Stora boken om psykologi, Hjärnstark av Anders Hansen, Wikipedia filosofi, hjärnfonden.se, minstoradag.org. Men som sagt, är det så att du fortfarande har någon fundering, lämna jättegärna en kommentar eller skicka ett mail till mig så lovar jag att jag ska kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge. Hej! Och ja, här är också några fler källor. Ha det! Oj!